presenterade Sverigedemokraterna de 60 namn som ska stå på partiets valsedlar och flera av de tyngsta profilerna saknas. Det är sedan tidigare känt att den kontroversiella riksdagsledamoten Kent Ekeroth petas från riksdagslistan, men han är långt ifrån ensam. Expressen kan nu berätta att även Jimmy Åkessons företrädare som partiledare, Mikael Jansson, sparkas ut. Jansson var partiledare för Sverigedemokraterna under åren 1995 till 2005 och har de senaste åren då varit partiets talesperson i försvarsfrågor. Han sitter i både försvarsutskottet och försvarsberedningen.